Rosen, en rigtig god kamp for jer i går mod Sønderjyske og en sejr, og du var rigtig meget i vælten i går også på pointtavlen. Kan du prøve at sætte os lidt igennem kampen? Nej, men jeg synes vi har en helt okay første periode i offensiv zon. Vi havde derimot lite problem i egen zon i første perioden. Men sen andra perioden så tyckte jag att vi fick ett mycket aggressivare spel mot dem och där vi gav dem mindre tid och där vi också sen kunde få ännu mer tid med pucken och det utnyttjade vi och sen i tredje så krigade vi verkligen för de här tre poängen så att det var en riktigt god hållprestation. En sejr, I kan tage med jer, som, og der, I skal jo se Sønderjyske igen nu her på fredag. Hvor meget kan I tage med fra derovre og så til hjemmekampen? Ja, men givetvis så vil man jo forstærke alle de positive bitarna som vi havde her i kampen igår. Men sen også får man jo gå igennem de ting, som ikke var 100% och försöka nu de här träningsdagarna innan kamp att lägga fokus på det. Men sen vet vi också om att Sönderjyska är ett riktigt ett skickligt håll och att de är ett välstrukturerat lag. Så att det kommer bli en utmaning igen på fredag, det är inget snack om det. Och för dem som måste jag se highlights för kampen, du skorar själv. Og kom rigtig godt i gang der. Og du har, nede i den anden ende, har vi en Brobak, som måske redder os lidt til sidst. Der er kommet en ny målmand ind på holdet. Første kommentar på din egen, og så Brobaks, og så den nye mand på holdet. Nej, men som sagt, jeg tycker, at hele kedjen har spillet godt her, så at vi gjorde det även igår och där fick vi utdelning och visst vi gjorde några flotta mål vi gjorde men som sagt det är tre poäng som räknas till hållet så att min egna prestation det är kul när man kan hjälpa hållet men som sagt vi behöver alla så att det hade vi igår det var därför vi vann också. Grubak har gjort det fantastiskt gott sen Nystorp har varit skadad här och verkligen räddat oss vid flertalet tillfällen så att det är imponerande att säga att han har klarat av att ta det ansvaret på ett så gott sätt och jag Fredrik nya målvakten första träningen idag såg också riktigt god ut på träningen så att det är positivt så men samtidigt så vet vi om att det krävs riktigt hårt arbete för att ta tre nya poäng på fredag. Vi er selvfølgelig rigtig glade for, at Frederik er kommet til. Har du nogen status på Stoffe? Hvordan det går med ham? Nej, det får man tage med honom eller med de ansvarige. Tak skal du have. Tak.